Ett litet möte med teleplockar. Där ja. Ska jag ha något roligt som att synga en sång? Gör en sån där gitarrfestival. Ta en låt av en fantastisk, fantastisk låtskriver som heter Steven Bruton. Han är dessvärre död nu. Men han skriver låten här. Den heter For Iris or Iris. Thank you.